Guten Morgen! Also war heute. Ui, wo kommen Sie her? Also war ich voll. Testa aldrig hemma. Åh herregud hörni. Det blev stress. Nu skulle jag till bussen som ni kanske hör. Jag fick cykla för livet. Men nu är vi i bussen. Jag vill köpa att vi inte sa ett tydligt intro. Jag tänkte starta en vloggvecka här. Så det kommer bli riktigt kul för det har jag aldrig gjort. Och jag vet att ni vill ha en massa skolvloggar. Så då tänker jag, vad är bättre än en vloggvecka första dagen? Nej, första veckan i skolan. Så jag tänker, nu kör vi! Nu kör vi till skolan. Okay, let's go to the guitar race and just like a freaking. Är du taggad Sasha? Den jag är taggad. Är du taggad? Nej. Va? Hey girl! Yes. Oj, hej Lin! Är du taggad? Men det är bara därför du jämfört med mig. Vänta, that's only one of din mobil bara som en spegel. Fick du lite innan vi äger liksom? Så jag tog ögonbajs. Everyone needs ginger best friend. Nu är det så att vi går i tvåan. Alltså 03 när jag börjar. Vad har ni för tips till dem? Men gud, du skulle ta med sånt här. Paddel själv. Jag skulle säga mitt tips är vad du själv och inte att äldre är coolare än dig. Nej, kom in med rätt inställning typ. Alltså såhär, ha inte kom för höga eller frågor förväntningar. Jag säger kom in utan inställning. Tänk att du själv är den coolaste som finns. För det är du inte, eller vad? Kom in med hybrid. Jag tycker att jag är only once. Du cool. Jag tycker du också var bara fett kul att leva livet. Håll dig till dem du gillar. Var inte några fake ass bitch. Don't be a snake. Var inte snake. Nu kommer han att hata dig. Skål brorsan. Skål sis. Skål för ett bra år. Skål. Alltså den här var jättegod. Avokado, tomat och pickles. Så vi har sökt i karen i år, eller ja, vi kom med. Det man behöver inte söka in. Okej, jag börjar, sen hoppar du in sen du. Du måste vara med. I gotta take it for the long way round. I bought a whiskey for one little whiskey. Om du är en mörke måste du ändå börja. Du kan inte säga. 1, 2, 3. I gotta take it for the long way round. I bought a whiskey for me. And I'm leaving tomorrow, what you say? And when I'm gone, when I'm you got to see when I'm gone. Gör det ljusa. Nej, vänta. Vänta. I bought a whiskey for the pain. And I'm sure you like it. Vi kan så många jävlar. Faktiskt, det låter ganska bra. Ja, det var allt. Så nu så hade vi en liten aula-samling med alla 2 år och 3 år. Vi går i 2:an. Stora tjejer. Jättekul att alla 0-3 har börjat. Visst är det det? Ja, faktiskt. Det är kul med lite nya människor. Det är kul att man inte är yngst. Det är kul att det är en modellkull så att säga. Sen hade vi bara lite mentorstid och nu så sitter vi här och äter sushi. För i vårt nya schema så har vi 2 timmars håltimme innan vi har en liten fysiklektion. Så då har jag och Adriana turen att ha samma schema. För våra klasser har splittrats lite. Vi är alltid samma. Yeah girl. Så nu ska jag bara käka lite churri.
Här är min nya bänkkompis. Nu har vi för sig, jag får egentligen inte blånga. Kom igen, Frida, snabbt. Min content, min content. Här är jag. Det där är så läskigt, och nu lär jag vet inte om man gillar mig. Vi pratar nu redan, bara gått en timme. Okej, så nu är vi klara med... Då försökte du rimma. Här har vi intervjusällskapet. Ja, men vänta lite, Frida. Nu ska vi ha fotografering som en modell. Jag ska klappa skjortan. Och Frida, hon vill borsta håret på. Hon är riktigt trollig av sig. Max är riktigt redo. Slipat glasögonen. Ja. Och Adriana har blå eyeliner. Nu kör vi. Perfekt, nu kör vi. Jag tror att något har hänt med Vincent. Alltså den här boken är så fucking tung. Jag ska skriva såg i ryggsäck. Ja, men jag tar med er på fotograferingen helt enkelt. Okej, så tjejen här fixar så lite. Och jag typ bryr mig inte alls. Och Frida leker kom som vanligt. Varför är skärmen så jävla dålig? Alltså jag precis köpte en GoPro, så det känns inte kul att behöva köpa en sån här skit. Den har liksom plåster, kan man visa på den? Jag köper såhär en sån. Kolla, nu kan man se. Alltså den är liksom, här hänger min viewfinder. Så man ser inte, I mean, den är, oh my god, what the hell. Läggas. Nej men gud. Herman, ta en skär. Grym. Den filmar. Hej, du är jättebra, jag är jättenöjd. Jag ska. Nej, vi postar, men gud, jag skämtar. Varför vill du med mig? Du är så obekvämt att lämna. Jag fattar inte hur du kan vara bekväm med det här. Jag är jättebekväm. Har ni sett min första vlogg? Ja, jag såg att det var jättekul. Det var jättekul. Det var ganska dumt. Alltså, det är så mycket smartare att säga. Alltså, jag intro efter video. Ingen märker ändå skillnad. Och då är man bekväm. För det är konstigt att sitta och prata med en jävla kamera. Så det är jättekonstigt. Ja, det är verkligen. Och det är därför jag blir så skakig och det är golden hour, du kan ju filma dig i stolen. Men gud vad fint! Tjejerna! Jag ska ta ut mina AirPods sen så ingen hatkommentar. Tack! De är jätteäckliga, det är Caesars. Nu ska vi in på other stories i alla fall. Wow! Wait! Så jag filmar mig upp. Så roligt. Wow. Oh jävlar, vilken läppar gumman. Var du på? Lina Prada va? Men det var inte Chanel. Vad sa du? Dior. Okej. Funka. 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 Jaha, det funka. Funka. Han gav mig sin sig. Nej men gud, oh my god. Vad sa han? Funka. Han bara funka så gav. Ja. Woo! Vilket prank. Men det är bra. Vi värmer upp. Jorda. Har inte du typ träffat Aniston och Mina? Jo, typ alltså typ bästa kompis.